ut, hitta ett annat jobb nu. Bara det inte är lugn. Hallå! Nej, det är inte sant. Moster Nora. Hon kunde inte komma. Okej. Svåvek. Han är... Oh, Jonas. Jonas. Jonas, kom ut nu. Jag vill inte. Jag kommer igen, mina föräldrar är här. Ja, det är därför jag inte vill komma ut. Men snälla. Hej mormor. Hej mormor. Emilia, som jag har saknat dig, min favorittvilling. Sa ju det. Va? Det stämmer inte. Mormor? Ja, hej Eleanor. Mormor? Hej Martin. Marcus, min favorit, kom! Mamma. Hälset, min älskade systerdotter. Jag menar min älskade dotter. Systerdotter? Oj, vad jobbigt att vara Vera en hel dag. Jag visste det. Du är inte mormor Vera. Du är gammal moster Nora. Säg ingenting till din mamma eller din syster, okej? Okay? Okej. Okay. Du ville möta mig? Ja, kom Dorotea. Va? Jag är Rikki Dorotea. Jag är bästemoren din, Dominik. Lägg av, jag vet att du är gammal moster Dorotea. Okej, okay, du avslutar mig. Men icke se något till det andra. Okej. Okay. Nej Lisa, jag tänker inte komma ut dit. Men Lina, snälla. Mamma Dominik och pappa Mark väntar där ute. Det är det som är problemet. Mormor. Vi ska äta. Kom. Okej. Mannen. Han vill inte komma. Bra. Vi har ändå aldrig gillat honom. Du Jolene, varför blev du tillsammans med den där oduglingen? Han är snäll och söt och sånt du vet. Men varför? Hallå! Vad är det för mat, Lisa? En norsk mat. Hej, mormor. Hej. Va? Gammel moster Nora. Det är ju jag! Mormor Vera! Ett tvillingbyte. Vera hade inte tid, så jag fick hoppa in. Gammel moster Dorotea. Det är jag! Mormor Dominik! Ett tvillingbyte. Dominik fick problem så jag hoppade in. Så mormor och gammelmoster är alltså tvillingar? Ja, det är klart. Annars hade ju ni aldrig blivit tvillingar. Ja, vi är tvillingar eftersom ni är det. Så, Jonas Nilsson, du söker alltså ett nytt jobb. Ja, det stämmer. Okej. Vad har du jobbat med tidigare? Det är jobb man får högst lön av på alla jobb. Av alla jobb. Jaha, så du har... Okej. Har du någon familj? Det har jag. Jag har en kvinna och 2 barn. Okej. Är du gift? Nej, mina föräldrar och hennes föräldrar hatar varandra.
Okej, typ som Romeo och Julia då, eller? Nej, värre. Okej. Vad är du bra på? Att bli arg. Jaha, jag kan ha ett jobb till dig. Men det kanske inte din familj kommer att gilla. Vadå? Det finns ett jobb som skulle kunna passa i Sollentuna. Va? Jag vet, det är långt härifrån, men... Mina döttrar kommer bli så besvikna. Det är bara att ta igen det. Hörrni, jag har lite nyheter. Ja, pappa, har du fått ett nytt jobb? Ja, fast i... Jag tänker inte lämna er bara för ett litet jobb i Sollentuna. Min pappa skulle åka tillbaka till Polen, bara sådär. Det jag har märkt måste de klara av att säga.